Hej! Idag ska vi prata lite grann om strängar. Vi ska prata om Varshall Amber. Varshall är en uppstickare på strängmarknaden och de är ett bolag från Slovakien. Jag blev nyfiken på deras E-sträng som jag fick tips av från Pers Alexander. Som menar på att det var en kraftfull men mjuk E-sträng. Och efter att ha testat E-strängen så blev jag nyfiken på hela satsen. Och den har jag nu då provat under ett par månader. Och om vi då ska titta lite på den här bilden. Så har jag tidigare pratat om Larsen Virtuoso och de låg här. De är då direkta och briljanta. Men den här är då, ska man lägga här, där obligato ungefär ligger då. Och ska då vara varm och direkt. Vad betyder då det? Ja, jag tycker nog att man kan säga att det strängen har ett varmt ljud. Och den är inte lika tydlig i tonstratterna som Eva Pirazzi. Utan den har liksom lite mer gummisnoddkänsla när man gör en tonstart. Och den har en varm karaktär. Och jag valde den strängen från början för att den här fiolen är väldigt ljudstark och lite ljus och hård i sin karaktär. Och då undrar jag då, kan den här strängen komplettera min fiol? Och svaret på det är ja, det kan den. Jag är jättenöjd med hur den här strängen får min fiol att låta. Den har blivit varmare och mjukare. Precis som jag hade hoppats. Och kanske också något volymsvagare, vilket var en förhoppning för att den här är väldigt ljudstark. Och E-strängen då har jag bara gjort en sån här initial test på förut. E-strängen är från början spiralformad. E-strängen är helt magnifik. Den är kraftfull. Men ändå mjuk. Det är första gången jag inte har känt att E-strängen är lite hård och obehaglig karaktären. De andra strängarna är också, vad ska jag säga, var väldigt fina, mjuka, jämna. Och just att tonstatten upplever lite grann som en lite gummisnodd så att man får lov att jobba lite med tonstatterna. Men så är det med den här typen av strängar. Jämförelse med en blå prim eller Larsen som startar mer direkt. Framförallt blå prim då. Och den ligger då på andra diagonalen ner från den här strängen. Så den är alltså då kan man säga motsatsen till primsträngarna. Mjuk och varm. Där prim är hård och direkt. Ja, jag vet inte hur jag blandade ihop de här begreppen då. Men ja. Vi kan i alla fall säga då vad strängtyperna är. Eva Pirazzi, blå prim, sena och obligato. Och då ligger då Varshall Amber ligger här uppe. En bra grej med den här strängen tycker jag också är priset. Den kostar typ 700 kronor för en sats. Och så här ser den ut. Lite vitt med guld. Sticker definitivt ut. Ja, jag vet inte hur jag ska beskriva, men just varmt och mjukt skulle jag beskriva ljudet. Och det är väldigt underbart, tycker jag. Och just också något som jag reflekterat över med den här E-strängen så blir det liksom inte ett hopp mellan de här strängarna och E-strängen, utan det är liksom mjukt och jämnt. Så jag skulle, om du vill ha en mjuk och lite varm karaktär på ditt instrument så skulle jag verkligen rekommendera den här strängen. Så jag skulle säga att det är en toppensträng. Jag är jättenöjd. Jag tycker min fiol låter jättebra nu. Så. Jättenöjd med den här Varshall-strängen. Rekommenderar den varmt. Och ni kan själva höra resultatet här på min kanal. Tack så jättemycket.